Startbilen, klart för start, lopp 6, V5s tredje avdelning, Värmlands Folkblads Amerikaresa. Vi har hästarna på väg mot startplatsen. Och ekipagen, de är väl samlade bakom startbilens vingar. Och nu har vi dem här med 100 meter kvar till start. Startbilen har då släppt iväg fältet. Utifrån så snabb startar nummer 4, Rocky Flush. Där invändigt finns 2 Majestic Rode, galopp 8 Travel Caddy. Tuff körning om täten. 4 Rocky Flush tar över från 2 Majestic Rode. Där som tredje nummer 1 Oscar Håman fram då för att återta befälet nummer 2 Majestic Rode. 2 Majestic Rode har då tagit hand om täten upp till 500 meters passeringen på en 13,2 som tredje nummer 1 Oscar Holman. Där som fjärde 9 Sudoku. Fram som trea på innen då nummer 10 Starstruck Mindale. Tredje ytter 5 Saleta Willow. Där som fyra i andra spår nummer 3 Lerevax. Fjärde inner för 11 Heidi Traum. En bit ner som femma på innen, 6 Ago Bra Spirit. Då är 12 Tamlin two step på gång från kön, kommer snabbt i spåren här med 1200 meter till linjen. 2 Majestic Rode leder strax med 12 Tamlin two step på utsidan, 1000 meter är 18,7. 2 Majestic Rode leder nu med 12 Tamlin two step på utsidan. Avslutar hela gör 7 Flying Photo, 8 Travel Caddy. Där fram i täten 2 Majestic Rode, 12 Tamlin two step. 4 Rocky Plush är i rygg på ledaren, där i andra 1 Oscar Håmand. Invändigt 10 Starstruck Mindale. Nu har de här med 700 meter till mål. 2 Majestic Rode leder där utvändigt 12 Tamlin two step. Paret bakom 4 Rocky Plush och 1 Oscar Håman. Så ser det ut när vi strax går in i slutsvängen. 1 Oscar Håman på gång i spåren liksom 9 Sudoku. 400 meter till mål, 2 Majestic Rode före 4 Rocky Plush. 1 Oscar Håman strax utvändigt ledaren där i spåren 9 Sudoku. En bit ute banan även 3 Lerevax. Med i Dennis rygg nummer 8 Travel Caddy, men invändigt vid upploppets början nummer 2 Majestic Rode. 2 Majestic Rode, 9 Sudoku en bit ute i banan, med det 2 Majestic Rode som sticker undan. Tredje tränarsegern på gång för Stenströmer, Magnus S. Karlsson, 2 Majestic Rode.